Kanske. Ja. Vi tänkte börja då med att göra en pressanka. Vi kallar det för pressanka här. På franska har den ju flera namn. Caneton à la presse, caneton au sang eller caneton à la rouennaise. Och det där med à la rouennaise antyder ju att det är ankor som är från Rouen. Eller från trakten kring Rouen naturligtvis. Och det är en speciell sorts anker. Jag kan inte påstå att det här är en äkta Rouennaise-anka. De ankorna för den här rätten, de ska vara strypta. Det vill säga att man när man dödar dem så gör man inte så att man sticker dem genom mun som de gör på andra och tappar dem på blodet, utan tvärtom, man stryper dem så att blodet ligger kvar i köttet och i ådrarna. I och för sig går det lika fort. Jag menar, det där att börja se sorgsen ut med anledning av det i första tonen, det är precis som med hummer. Alla människor tror att när man styckar den råa levande hummer tycker man är vansvettigt grymt. Utan att säga, måste vi kasta den i kokande vatten och koka? Då vill jag bara fråga, vilket föredrar ni, en giljotin eller en kastrull med kokande vatten när ni själva ska avrättas? Och principen med en sån här anka är att man steker den först så att den är väldigt lättstekt och väldigt blodig inuti. Och när man tar bort lårorna, och lårorna de skickas stå ut. Nu föreställer vi oss alltså att man står inne i en matsal och gör det här. För att det är ju det som är meningen egentligen med en anka à la presse, att den lagas framför gästen i matsalen. Jag var ju under något år tranchör på Maxim, så stod och lagade sådana här grejer. Och det löjliga var att man stod i frack och gjorde det. Faktiskt frack och vit halsduk. Nu kan jag säga att den där halsduken, den var vi kanske inte alltid så jävla i. Och fotbröstet var ju ofta baksidan av en matsedel, men såg ju inte gästerna. Men alltihopa skedde alltså framför gästerna då. Någonting som man verkligen ville ha förr i världen. Sådär. Det var mer så sega. Ja, det var så sega. Kommer. Eftersom man ändå skulle smaka på den. Jag vet inte om det ska vara nödvändigt.